Hej allihopa! Nu är jag tillbaka med en ny video. Jag måste prata lite tyst. Min bror ligger och sover nu. Jag skulle bara berätta hur det känns att filma på YouTube lite idag. Jag ska berätta att det är faktiskt... Det jag tänkte berätta nu hur jag tycker jag håller på med YouTube. Det är man får göra det man vill. Men man får inte exakt vad man vill. Men jag gör sånt som jag verkligen har tyckt var roligt. Genom de här 3 åren på YouTube. Det har varit så sjukt roligt. Jag har fått mer prenumeranter efter varje år. Jag har fått 200 prenumeranter på 3 år. Ja. Eller jag borde ha fått 300 på 3 år. För att jag fick 200 prenumeranter på 2 år. Och sen har jag inte växt så mycket. Nu är det ett år som har varit. På 1 år. Så har jag inte växt så mycket. Men. Jag gör inte YouTube för prenumeranter. Jag gör YouTube för att det är kul. Jag gör sånt som jag tycker själv är kul. Men många har bedömt ibland. Vad jag gör för videos ibland. Ibland då. Ja, men jag bedömer inte vad folk andra gör i videos ibland. Nej, för jag tycker att då är man sig själv. Och det tycker jag är väldigt bra, det har jag sagt tidigare. Det är bra att vara sig själv. Ja, och det är jag. Och jag tycker det är väldigt kul att hålla på med YouTube. Göra spelvideos ibland. Ja, vad tycker jag om, men det lägger jag inte upp mer. Och då berättar måste jag göra en sån här, för det var fett länge. Då ska vi då berätta om höstlöv nästa gång det är då. Typ, det får vara i nästa video när vi ses då. Ja. För nu filmar jag innan jag ska gå och stänga av datorn typ. Så här nu, 19.48 nu är klockan när jag filmar här. Och jag tycker det är väldigt kul att jag har på mig YouTube i 3 år. Ja, göra olika tema på videos, Halloween och jul och så. Ja, ja, men vi ses ju en annan. Gilla kontrollen när jag ses vid nästa video. Hoppas ni hörde mig vad jag sa i videon. Så ses vi i nästa video. Hejdå!